Man har ju lärt sig som kommentator under årens lopp att man ska inte säga för mycket. Men här i Aten så känns det som att man säger för lite. När man ser dessa fantastiska svenska simmare. Frölander, Alshammar. Och deras kapacitet nu är så hög. Så att det är anmärkningsvärt. Shepherd, bana 3, Storbritannien. Alshammar, bana 4. Världsrekordet satt i Lissabon, 24.09. Träningskompisen i Hamburg, tyskans Sandra Völker, bana 5. Hon var 8/10 efter semifinalen. Har hon någon chans? Tammy Spetz-Stone, USA, bana 6. Kamerling, bana 7. Silver igår. Besvikelse på 54 i sim. Det här är distansen hon ska satsa på inför OS i Sydney. Skärba, Vitryssland, bana 8. En vitrysk också längst upp i bild. Popchanko, Katrin Meissner, Tyskland på bana 2. Två tyskor, två svenskor. Två finalister från Vitryssland. Och så Shepherd, Storbritannien. Och så Spetz-Stone, USA. Men framförallt Alshammar. Alshammar mot klockan. Bra start. Mycket bra start. Halvvägs in på den första bassänglängden. Hon har en halv meter. Det ser bra ut. Kommer en andning strax före vändningen när hon hoppar över den. Bra vändning. Bara ner i huvudet. Där kommer en andning. Hon har en 2 meters ledning nu. 24.09. Ska hon klara den tiden nu? Jajamensan, hon kommer att göra det. Jajamensan. 23.59. Det är riskfritt att lova ett världsrekord när Alshammar simmar VM-final. Hon grejar det. Och Sandra Völker är, precis som i Lissabon, den första att gratulera. Völker, silvermedaljör, Kamerling, sexa. Alshammar. Perfekt lopp. En andning. 23.59. Och ännu ett makalöst världsrekord. Nu tar hon en halv sekund. På 50 meter frisim. Denna OS-distans. Titta på hennes teknik. Det ser snyggt ut. Och det går snabbt. Precis som i Lissabon. Slår hon till alltså. Och slår världsrekord. På båda frisims sprintdistanserna. Två EM-guld och två världsrekord i Lissabon. Två VM-guld och två världsrekord här i Aten. Therese Alshammar. Völker tvåa. Kamerling naturligtvis besviken med sin...